Tja, det var länge sedan. Ja, det var ett tag sedan senast. 4 år sedan ganska precis. Jag och vi producerade en dokumentär. Amadeus kom ut som artist. Och något mycket mer än bara en son till Carola och Runar. 4 år sedan. Jag är Amadeus. Kan jag inte gömma mig från den jag är liksom. Tack. Palla, hålla upp en fasad. Är det sant? Ja, jag var helt oförberedd på att bli så Rörd? Tror du mer på Gud än på kompisar och föräldrar? Ja. Kan du hålla en liten hemlighet? Du vill inte se? Men det känns som att jag är annorlunda bara. Vi har en hel del ihop. Och mycket har hänt sedan dess. En 23-åring har blivit 27. Tagit sig från bänken i division 1 till en plats i Allsvenskan till exempel. Dags för ett nytt personligt möte med Amadeus Sögaard. Är du beredd? Jag är beredd. För nu, och nu, eller Nu måste vi tagga igång vad var här. det du sa? Vadå? Ja, men du brukar säga när vi börjar något. Nu kör vi. Ja. Nej, jag är Amadeus. Ja, det är du ju. Ja, det är jag. Jag är Kommer du Amadeus. ihåg vad du sa? Masken klubb-grej? Nej. Jag är redo nu. Jag är redo nu. Så var det. Jag är redo nu. Du är redo? Nej, nu är jag redo. Okej, bra. Elva frågor med Amadeus som ju har fått hela sitt liv exponerat. Eller kanske inte allt. Finns det mer? Ja, det är klart det gör. Bra. Status på dig, och då blir det lite mycket direkt. Både som människa, fotbollsspelare och musiker. Var vill du börja? Jag kan börja som människa då. Läget är bra. Mår bra. Kroppen känns bra. Fotbollsmässigt så är det svårt att klaga när vi är här i Soto Grande, Marbella. Träningsläger, så det är nice. Komma bort från kylan lite. Och musikmässigt så vet jag inte vart det är. Ja, exakt. Nej, men jag skriver lite fortfarande sådär hemma. Eller det gör jag. Men kanske inte jättemycket enbart till mig, utan också lite andra projekt sådär. Det är 4 år sedan vi släppte den där dokumentären. När du avslöjade att du skulle bli, inte artist, men att du höll på med musik. Både för mamma och övriga världen. Då, som fotbollsspelare, var det division 1, bänk, BP. Det har hänt en del. Ja, det har hänt en del. Det har hänt väldigt mycket. Det är ju, efter jag träffade dig så har det gått spikrakt uppåt. Det kanske var något annat. Nej, men jag får nog hålla lite mer kontakt med dig så kanske det går bra. Men nej, det har hänt sjukt mycket. Det kändes nästan lite som att man så här, jag vet inte, typ manifesterade in den att så här, jag vet inte, det blev ju väldigt mycket surr och väldigt mycket liksom snack. Och då behövde man också leva upp till det. Samtidigt som jag visste att jag hade väldigt mycket kvar att göra och uppnå liksom. Men det är helt riktigt, från egentligen bänken i division 1 när vi liksom såg så massa skador i varannan månad känns det som. Till att bara få vara skadefri och att allt har rullat på egentligen. Sen är det klart att man har haft motgångar under de här 4 åren. Men jag är på en bättre plats idag än vad jag var då. När du var bänk och division 1 och vi sågs och gjorde den där dokumentären, var du själv övertygad om att det skulle nå Allsvenskan? Eller Det hade var ju det varit, något som du mera hoppades på? det hade varit nice att säga så här, ja, men jag var övertygad. Men det var jag ju inte. Alltså, det är svårt att vara det. Samtidigt hade jag kvar mina drömmar liksom. Eller jag hade kvar mina mål att liksom göra det. Och om jag minns rätt så var det ju att vi vann division 1 det året vi släppte dokumentären. Sen vann vi Superettan direkt. Och sen så fick jag vara med och hålla kvar BP i Allsvenskan efter det. Så att det är klart att saker och ting gick ju väldigt snabbt. Men för mig så har det gått väldigt långsamt. Så utifrån kanske man tror att det har gått jättesnabbt. Men för mig är det här någonting som man har gjort liksom varje dag hela tiden. Samtidigt som vi filmade liksom en dokumentär där vi promotade alltihop som en så här fotbollsspelare, kändisbarn, också nu släppa musik och folk höjde på ögonbrynen och bara, vad är det här liksom? Det spelar division 1. Så det är också skönt att liksom
kanske lite utåt sett så också. Bara så här, nej men, ja, jag spelade i division 1 då, men nu gör jag inte det liksom. Nu känner jag ändå att jag hör hemma på allsvensk nivå. Liksom. Så uppmärksamheten gjorde att du behövde ta dig uppåt? Ja men verkligen. Var det så? Det skulle jag nog ändå säga. Att det hade varit trist att liksom bara göra det och sen egentligen inte åstadkomma någonting därefter liksom. Var tvungen att backa upp? Ja, lite så. TV-tiden? Ja, det var ju dina hårda frågor som gjorde att jag var tvungen att backa upp det. Och att nu är Falk istället för Alm. Vad betyder det? Det återstår väl att se lite tror jag. Men den här första månaden har varit väldigt bra. Jag tror att det efter det året vi hade förra året så liksom alla kommer in med en ny träning. Kom du överens med Andreas Alm eller var det bara pappa som hade svårt? Ja, det var pappa som ville svinga i alla fall. Men jag kommer ihåg, hur ska man börja här? Ja, du väljer när du börjar och slutar. Ja, exakt. Nej, men det är klart att man är nyfiken på det. Ja, nej men jag skulle väl ändå säga alltså, på det sättet det gick liksom. Alltså, det var en professionell relation så. Men när det väl blev sådana uttalanden så var jag tvungen att gå fram till honom och be om ursäkt och hans vägnar då. Men det var inga problem. Det tog jag med en klackspark. Så det var ändå skönt. Så att det känns inte som att det drabbade liksom mig i hans ögon. Men du kände att du behövde? Ja. Det var lite turbulent just där. Apropå det, turbulent. Utifrån så har IFK Norrköping varit kaotiskt. Hur har det märkts, om det har märkts för er i spelartruppen? Nej, men jag tror ofta i ett omklädningsrum så är det väl inte jättemycket som kanske sipprar igenom för att man håller liksom man håller varandra ansvariga inom väggarna där man arbetar liksom. Sen är det klart att vi läser oss till det som alla andra att saker och ting inte stod rätt till liksom. Så att vi får se vad som händer och jag menar, alla bitarna är inte på plats va? Nej men jag vet, det där är liksom way over my payroll liksom. Så jag har inte koll på det där. Men jag är övertygad om att Norrköping kommer vara på en bättre plats i år redan. Det var första frågan. Ditt personliga mål, vilket är det? Mitt personliga mål inför i år är väl att få chansen att hjälpa laget ännu mer. Och det betyder ju att få spela. Det vill ju alla fotbollsspelare så det är det enkla tråkiga svaret. Och sen är väl jag som alla andra också att spelar man x antal matcher i rad och gör det bra så hoppas man väl att det finns möjligheter till att liksom ta ett steg upp oavsett vad det är, om det är liksom kontrakt eller klubb eller vad det är. Men jag trivs sjukt bra i Norrköping. Och liksom verkligen en annan typ av upplevelse än att spela i BP med allt vad supportrar och den liksom historien som finns och allt sånt där. Så att det liksom just nu har jag egentligen inga tankar så, utan min enda tanke ligger liksom på att försöka att få Norrköping så högt upp i tabellen som möjligt. Och det är ju allas mål liksom. Och jag känner väl att jag vill kunna bidra lite mer det här året än vad jag fick göra förra året. Och för att när jag väl fick spela från start ofta under hösten så var det väldigt, väldigt roligt. Och jag vill fortsätta ha roligt. Så att jag vill fortsätta få spela för Norrköping. Du är inne på drivkraften. Vilken är det? Vilken är moroten? Jag vill ändå tro att det finns liksom en slags liksom plan och någon slags tak som man kan uppnå av sin fulla potential. Och det är klart att jag vill uppnå det. Och det har jag ingen aning om vad min fulla potential är. Men det känns som att man har ändå lite mer i sig. Eller ganska mycket mer och då hoppas jag få kunna göra det. 27, är du än mer säker på vad som har tagit dig hit? Alltså ibland så ligger man ju och funderar på det. Hur går tankarna? Men jag kommer ju tillbaka till den här dokumentären. Att det känns ju, ända sedan vi gjorde det där så känns det lite som att man så här fick typ
jag vet inte, ta av sig en ryggsäck och sätta på sig en ny liksom. Och man blev lite mer säker i sig själv. Och jag är inte alls den personen jag var i dokumentären som jag är idag. Utan när jag kollar på den så är det liksom, det känns väldigt långt bort. Och det kanske kommer från att man har uppnått saker och ting på fotbollsplanen och sådär. Att det är ju självförtroende och sånt där. Jag vet inte. Men min tro är fortfarande central i vem jag är och liksom så. Och det är väl också någonstans i det också att man aldrig är klar liksom. Man är aldrig liksom fulländad. Det spelar ingen roll vilket plan man pratar om. Och där så vill jag ändå också försöka se det som på fotbollsplanen också. Att så här, fortsätta vara öppen för att lära och sådär. Så men absolut, jag tror fortfarande är vital. Jag har fortfarande samma flickvän, numera fästmö. Så hon har ju Snart fru. Ja, snart fru. Samma föräldrar. Det är inte så mycket som ändras därifrån. De är likadana, tänkte jag säga. Så att ja, mycket är samma, men mycket har ändå ändrats liksom. Och när det gäller föräldrarna, pappa råkat ut för ett och annat på sistone. Vad tänker du, vad känner du kring det? Nej, jag känner nog mer att först och främst är det klart att det är tråkigt liksom. Sen är det lite så här att ja, där är väl liksom, jag har också lärt mig lite vad man ska hålla privat inom familjen och vad man kan prata liksom öppet om. Och där har jag väl mer också känt att min farsa är min farsa, min mamma är min mamma. De gör sin grej, jag gör min grej liksom. Så att jag har ändå lärt mig att bli bra på att separera de två. Och så ibland också såklart målas en bild upp av föräldrarna i media. Ja, det är du van vid. Det är jag van vid. Och då blir det lite mer så här, okej, men jag har ju min relation till mina föräldrar och ibland så vill media skapa en annan bild av mina föräldrar. Så då försöker jag väl hålla mig till min bild av mina föräldrar. Har det här förändrats någonting på de här 4 åren? Det var väl i hela den vevan att liksom, jag var ju fortfarande ibland kanske inte min egen person, om man kan säga så. Så att jag tror att man har blivit mer trygg i sig själv liksom, och mer självständig. Ens pappa, ens mamma, men att det är jag och Matilda som bygger våra liv nu liksom. Jag är inte beroende av dem. Då var du för några år sedan då med Carola och Runars son. Ja, och det är jag fortfarande. Är de Exakt. dina föräldrar? Exakt. Är det lite grann att du Ja, har men kanske vägt över åt något sånt förhållande? Men så kan det nog vara. Och sen så är det såklart att så här, det visste jag ju då, de är mina föräldrar på exakt samma sätt som de var då som de är nu liksom. Men för mig själv så är det nog lite så, absolut, att ja, det som har hänt sen vi sågs är väl att man kanske har utvecklats på ett personligt plan mer än på något annat liksom. Hur går snacket er emellan? Men det är en verklighet såklart. Alltså att åka och hälsa på någon så är ju klart att det är annorlunda. Och jag tror inte att någon förstår det förrän man kan göra det själv. Du åker hälsa på honom i fängelset. Exakt. Hur känns det? Hur är det? Nej, men det är klart att det är speciellt. Men för mig är det samtidigt så att det är liksom så här, det är min pappa, det kommer alltid vara min pappa. Så att det är för mig så här, ja tjena. Liksom, det är liksom inte så mycket fönster och en utsikt att titta ut genom, utan det är så en period. Och ja, det är helt okej. Och då kommer jag tillbaka till det jag menar, att så här, men det är lite så här, ja, det är liksom, det är klart att det angår mig, men det är inte så att det vad ska man säga, är någonting som jag kan kanske rå för på det sättet. Du kan inte ta ansvar för? Nej, men lite så att då det spelar liksom ingen roll. Man kommer älska dem oavsett. Sen är det klart att relationer går fram och tillbaka och blir sämre och bättre. Men det är livet liksom. Så är det för alla. Så att ja, det är väl ungefär det svar jag kan ge. Förutom tron, vad har gjort dig till den typ av fighter som du uppenbarligen är? Farsan brukar säga att min envishet är både min bästa och sämsta styrka. Och vi kör svagheter och styrkor. Och det håller jag med om. Alltså, jag skulle ändå säga att jag är envis. För att rätt många hade nog slutat med fotboll om de var i min sits liksom.
Med skador och sen, vad säger man, blomstring och etc. Så att det är nog envisheten och viljan till att lära och bli bättre, tror jag. Det är nog min styrka. Och sen är jag rätt mångsidig på olika sätt. Så att, ja. På vilket sätt är den där envisheten en svaghet då? Enligt farsan. Enligt farsan. Det är när jag inte lyssnar på honom och gör min egen grej. Men det tycker jag är, då säger jag, men det är min kanske styrka. kan vara bra, Ja, ursäkta. exakt. Sen, det är det som är min styrka. Nej, men det kan också vara paradoxalt liksom, vad som är styrkor och svagheter. Sådär. Att envisheten är grym ibland och ibland är det inte så bra, för att då kanske man kan möta ett problem på ett annat sätt. Liksom. Men jag skulle ändå säga att såklart, alltså drivet blir ju så. Sen kanske det är en naturlig liksom, gång när man kom upp i det, bland de åren i BP där man liksom, det var träna, fotboll. Och det gjorde nog vägen ganska tydlig liksom. Det spelar ingen roll att man åkte på skador eller var bänkare i division 1 liksom. Jag ska spela allsvenskan och jag ska spela utomlands och jag ska göra. Så att hela den liksom, skolningen har ju gett mig mycket också. Så att det är nog där styrkan kommer ifrån också. Förebild, har du det? Svårt. Jag hade mycket så här inom fotbollen förut, men nej, alltså jag hämtar nog lite styrka från alla olika liksom. Jag gillar ju såna här liksom success stories där det är, saker och ting verkar omöjligt men så går det ändå liksom. Sånt brukar jag tycka om. Du lever i en själv. Försöker vara den förebilden. Det är omöjligt att sitta här efter en dokumentär på Viaplay. Nej, så är det absolut inte. Har det varit någon gång där det har tagit stopp? Det är säkert många gånger som man har liksom, alltså det är ju livet som fotbollsspelare, det är ju liksom himmel och helvete liksom. Men jag kommer ihåg, det var strax innan vi började filma, så hade jag åkt upp en skada på våren 2020. Och det var min första träning tillbaka från en skada jag hade haft 4-5 veckor. Och så skadade jag mig första träningen. Och då minns jag att jag sa till mig själv när jag låg på sjukhuset att om foten är bruten nu, då är det över, då slutar jag liksom. Då pallar jag inte mer. Och sen var den ju inte bruten. Och då var det som att såhär, okej, då måste jag fortsätta. Jag vill inte sluta. Nej, men fick inte sluta. Exakt, fick inte sluta Okay. snarare. Utan det var mer så här, jag måste liksom fortsätta. Och det var väl egentligen ett sånt lite vägskäl som var så här. När jag låg där så var jag hade jag kanske inte gjort det ändå. Men då var det så himla motigt liksom. Att så här, efter man hade haft sådana grejer. Och nu så peppa ta i trä så har man inte haft någonting på 4-5 år. Men våren 2020, det var nog då det var så här, okej, men det här var verkligen liksom make it or break it. Och sen så sågs ju vi och sen så gick det spikrakt upp där. Det blev ju som att så här, du får inte göra det du älskar när du inte spelar fotboll. Och den kommer ibland när du inte får spela match, för att liksom, det är matcherna du lever för. Men den kommer ju ännu tydligare när du inte ens får träna liksom, när du är skadad. Och då när man hade så många gånger liksom inom samma period där, så minns jag, då var det verkligen så här att man bara, men jag orkar inte det här längre liksom. Men då var det verkligen som att det var liksom någon som bara, nej, det är vi inte klara här liksom, utan du ska fortsätta och det finns mycket kvar att uträtta. Och det tror jag fortfarande att det gör. Vad är viktigast för dig? Alltså, som fotbollsspelare jagar man ju ofta den här känslan när man liksom hamnar i zonen typ. Och det är rätt svårt att veta hur man ska göra för att hamna där. Man hamnar bara där helt plötsligt. Men jag tror mycket på det här att alltså, må bra, spela bra liksom. Att när man mår bra så är det lättare att spela bra. Och det gäller egentligen allt. Alltså så här, själsligt, mentalt, kroppsligt liksom. Är det många bitar för dig som ska passa, eller är det lätt för dig att må bra? Jag skulle nog säga att jag har nog ganska lätt för att må bra eller liksom köra på. Sen är jag liksom rätt dålig i det att jag övertänker rätt mycket. Och där är jag tacksam att jag har en bra partner som säger ifrån när jag tänker för mycket.
Ja, agent också då, Jonathan som får vara psykolog ibland snarare än agent. Så att det är väl samma lilla klick liksom som är kvar sen vi sågs. Och det är jag väldigt tacksam för. Men så här, jag tror bara att man försöker vara på en bra plats mentalt liksom, ofta. Och då brukar det ofta gå bättre på planen. Kontra om man är lite frustrerad eller lite så här, vad säger man, ängslig liksom. Avslutningsvis då, är drömmen och framtiden samma? Det kan inte jag svara på, tänkte jag säga. Det är klart jag kan, men mycket ligger ju hos mig. Och där tror jag ofta att man kokar ner det till att så här, om jag är mitt så kommer Gud göra sitt, tänkte jag säga. Lite så, men det börjar också med att jag är mitt. Och det är lätt att glömma att man bara tänker så att ge mig allting jag ber om. Det kommer inte hända, så kommer det inte bli, utan jag måste också göra jobbet. Så att jag hoppas och tror på att det blir ett bra år först och främst. Vinna saker med Norrköping eller liksom vara med om grejer som Norrköping gjorde förr och sådär. Och det är där man kan tänka nu, och sen liksom vad ser framtiden ut sen? Jag vet inte. Det enda jag vet är att jag kan drömma om att det blir långt över min egen förväntan liksom. Lycka till med allt. Tack.